Hej på er alla godis jag skrev ut. Idag hade jag tänkt testa 18 bilar, modell A16. Samma kaross, fler smaker. Det här är alltså en ny smak utav Ahlgrens bilar. Det var väl ett tag sedan vi fick ny smak så här, så att, det är väl efterlängtat på ett sätt. Smakerna innan är ju saltlakrits, sursockrade, fruktkombi och såklart originalet. Men det här är ingen uppenbar, liksom, det står inte direkt på vad det är för smaker, vilket är lite konstigt. Men ja, men det är helt enkelt lite uppdaterade bilmodeller helt enkelt. Vi öppnar väl en gång och smakar. Och så här ser de ut. Nice. Så jag gillar färgerna. Just, här har vi dem. Det luktar... Lite surt. Vi smakar. Jag smakar. Här har vi klassiska modellen och jag smakar. Det här var någon form av typ citron, apelsin-ish. Smakar helt okej. Ganska fruktig. En aningen sur smak liksom i bakgrunden så. Testa den här. Men det är typ. Smakar nästan marshmallows. Otroligt fluffig god smak. Typ hallon jordgubb. Jag skulle säga jordgubb. Oj. Här är det vem som har blivit production fail. Varit med en bilolycka. Den var god. Lite marshmallow och lite där bubbelgum smak. Wow. Sjukt nice. Vi testar den här. Päron. Lite svår att definiera smak, om jag ska veta. Det står inte heller på förpackningen vad det är för smaker liksom. Jag vet inte. Jag måste säga att jag gillar de här nya smakerna. Ganska olik Ahlgrens bilar. Alltså, jag tycker den här smakar mer marshmallows. Speciellt den här. Jag tycker de har en viss liksom marshmallows karaktär. Vilket jag gillar. Och fruktsmakerna smakar bra. Överlag. Ganska sött. Lagom fruktsmak. Jag tycker det är otroligt fina och somriga färger. Ja, men en bra modell måste jag säga. A16. En bra modell. Känns som en ganska stor smak ändå. Liksom, just att du har den här fruktsmaken, men du har även ganska söta marshmallowsmaken. Tycker jag är fint. Mycket bra. Skapelse. Jag ska ge Ahlgrens bilar modell A16 för betyg då. Men jag slänger till med en 7a. Det var en rolig liten sommarskapelse och jag kan tänka mig att jag kommer äta de här ganska mycket. Jag tycker de var nice. De var en fin komplement till Ahlgrens bilar, lite mer smaker. De känns väldigt fruktiga, väldigt somriga sådär. Så att, men det är bra. Bra jobbat. 7 av 10 helt enkelt. Och det var allt jag hade för den här gången. Och tills vi ses nästa gång, stay sweet.